Hejsan Freddy. Hej, välkommen. Hej, tack. Ja. Tack så mycket att vi fick komma hit och träffa dig. Ja. Och grattis också. Du fick en sån väldigt bra respons från många i Sverige när du sjöng. Det var helt underbart att höra. Stort. Ja. Mäktigt. Det var jättefint. Det är en fin upplevelse. Mm. Ja. Och jag tänkte att det är många folk som också är väldigt nyfikna. Och få veta vem just är den här mannen. Mm. Och sen kanske det finns även möjlighet att det är de som inte har sett showen eller läst vissa grejer i tidningar som, om dig då. Så jag tänkte ställa en fråga. Vem är Freddy Amigo? Freddy Amigo. Det är inte många som vet om det. Jag tänkte berätta att Freddy Amigo är en undersköterska som jobbar på Centralsäte här i Västerås. Och så har en lite speciell sak som jag tror på Jesus. Mm. Jag tror på Gud. Och jag är frälst. Aha. Och det är Freddy Amigo. Så enkelt så. Ja. Jaha. Jag undrar också, vart kommer du ifrån? Och hur kommer det sig att du flyttar till Sverige? Jag kommer från Chile. Jag kom hit för 29 år sedan. Snart 30. Mm. Och så min pappa var här först då. Han kom efter militärdiktaturen i mitt land. Och så kom han först. Sen kom jag efteråt då. Han skickade efter mig då. Det var 18 eller 17 år var jag någonstans där. Ja. Och så kom jag till Sverige. Det var för många år sedan. Men sen har jag bott här i 30 år nästan. Oj då. Jag trivs i Sverige och det här är mitt land och mitt andra land. Ja. Så jag känner mig hemma på något sätt. Så det är en hemma bortanför hemma? Ja, precis. Ja. Okej. Okay. Har du någon särskild inspirationskälla när det gäller sång och musik? Jag har en man som sjunger som jag älskar hans röst. Han sätt att sjunga. Han är blind. Han heter Andrea Bocelli. Jaha. Han är min idol. Men sen har jag en liten gåva som jag har fått från Jesus, tror jag. Ja. Det har gett mig på något sätt styrka för att få ut den här som jag har i mig på något sätt. Och det som hände i Göteborg, det som ni såg i Göteborg, det var någon stor känsla. Innan jag gick upp på scenen då gick jag på någon sida. Jag gömde mig någonstans. Och de tittade på mig, vad ska han någonstans? Och frågade mig, han ska gå och be. Jaha. Ja, och så tittade han, be. Men han är kristen. Ja, och så gick jag ner någonstans, gömde mig någonstans i en liten håll. Och gud, här är jag idag. Ja, för vi väntar ju hela dagen på att från 9 på morgon tills när jag kom ut och sjöng, det var klockan 6 på kvällen då. Vi var jättematta och trötta. Då. Det var många som inte kunde prestera sin artist verksamhet uppe på scenen som det ska. Vet du. Ja. Men jag gick ner någonstans i en liten trappa. Så. Och så bad jag till Jesus. Mm. Nu är vi här. Här är nu. Det här är ditt ära. Jag vill inte visa vad duktig jag är. Utan låt din vilja ske, sa jag. Mm. Låt din vilja ske. Och så... Det var så det gick. Sen tittade jag upp och så gick jag in och så gick jag in på scenen. Ja. Och så kände jag att folk hånade mig och tittade konstigt på mig. Och så berättade var jag kom från, vad jag håller på just då. Så att det var enda jag sa på något sätt. Jag sjunger på servicehus på olika ställen. Jag sjunger för gamla och sjuka. Och det är det jag gör på fritid. Alltså. Det är min fritidsförsättning. Ja. Och sen... Och så sa han, låt han sjunga då. Bert Karlsson. Mm. Jaha. Och då kände jag någonting. Nu är det dags. Och så... Då... Jag vet inte vad som hände, men då kom ju sången. Och när jag började se folk gå upp lite då och så stå upp och klappa. Då sa jag, okej, nu vet jag. Och så släppte jag hela. Granada,
Och så hände den där mirakel. Så jag, när jag fick se folk gå upp och gråt, varenda en som stod där och grät och grät. Hallåpel håller på nästan och simma av. Hon bara stod så här och tittade bakom, för han sen kom bredvid och höll i henne. Och på något sätt kramade henne. Och då kände jag vad som hade hänt i mig, och det var en helig ande. Jag kände en liten touch av den där. Det känns så starkt, så starkt. Vad har jag gjort? Vad är det som har hänt? Och då kom i huvudet vad jag gjorde innan. Jag lät Jesus ta över. Och det gjorde han. Och sen sänkte jag ner, alltså gick jag ner på knäna och tackade honom. Det var så det var. Jag tackade mig Jesus. Och publiken tror jag, bravo, han. Jag är för mjuk, det vet jag. Men den där stunden var för honom. Den lilla stunden som jag gick på knäna, det var ju för honom. Han hade rört mig någonstans här uppe bakifrån. Och så sputtade in mig och då kände jag, det var så starkt. Alltså, jag kan inte förklara, jag ryser när jag pratar om det här, det är stort. Och stor är Gud, han är så stort och mäktigt och ni bara visste. Jag vill inte tränga mig på folk, men när ni känner att någon gång kommer ni och har någon val. Alltså ni inte vet vad ni ska göra, om det är jätteviktigt i era liv. Lämna det åt honom. Han vet bättre än vad vi vet. Och han får ta över och låt den heliga ande göra sin verk. Och så släpp bara. Och så ta i. Ni får kraft. Ni får kraft. Och så kommer det och så, ja. Det är så vackert. Förlåt det. Nej, inte alls. För att det verkligen verkar som Guds hand. För att det här var inte någonting som du sökte själv att ens sjunga upp på scen. Så som jag förstår det så hörde jag att det var din dotter. Kan du berätta hur det gick till? Lilla Michelle, hon satt precis här som jag sitter där på golvet. Och hon har en liten datadator, hon har två stycken. Hon gick och inne i vintern, för hon älskar Idol. Den där Idol vet du. Hon tycker mycket om Erik Gröndahl då. Inte nu längre. Jaha. Vilken tur. Pappa vet du. Och så gick hon ner och så letade sig fram till den där Idol. Och så hon är så snabb ut. Jag håller på och tittar så här. Men hon var jättesnabb. Och så kom det upp någonting. Sök till Talang 2010. Och så tittade hon på mig. Pappa, ska inte du söka? Jag säger, nej, jag är för gammal, säger jag henne. Nej. Det är för ungdomar, tyckte jag. Ja. Men här är inte Idol, det är Talang till nästa år. Det var i vintras. Nej, jag är för gammal, så jag. Men du sjunger i opera ju. Jag är inte med så. Hon har inte så mycket kompisar. Ja. Hon är nästan inte ensam, men hon har en eller två. Vet, och den andra kompisar i skolan. De är lite ifrån henne på något sätt. Hon passar inte, hon går inte titta efter killar och sånt. Eller vad jag har sett. Man vet aldrig, vet du. Och sen, men jag ville att hon skulle få kompisar, därför gick jag med. Följde med det här programmet då. Sen skickade hon, efter en två dagar skickade hon en mail tillbaka från TV4. Och sa att jag var väldigt välkommen till det här, men jag ville lyssna på mig, eller se på mig när jag sjunger opera. Då skickar vi en film som vi håller på nu. Fast här hemma. Och så skickar jag den in till TV4, bolaget till Talang. Efter en månad fick jag veta att jag var med i programmet. Och att de tackade mig för det här fina rösten. Och så gick jag med i det här Talang 2010. Ja, nu är jag där och här. Ja. Och jag blir känd över hela världen.